Det är ju så att Littorin är allmänt känd för att vara rätt kreativ i sina lösningar, både i det privata och det politiska. Fru talman, jag tänker inte gå in på... Det där får jag be att få protestera emot. Men jag tänker gå in på den kreativa bokföringen. Det ska handla om statsrådets tjänstutövning. Ja, det handlar, just det, den kreativa bokföringen. Det handlar om statsrådets tjänstutövning. Ja, jag skulle precis...